Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på Orka Pluggas YouTube-kanal. Och idag så hade jag tänkt att visa upp mitt bästa planeringstips. Och mitt tips är alltså att skaffa en whiteboard-tavla. För på den här tavlan kan man skriva upp vad man ska göra varje dag och sina mål. Och innan jag skaffade den här tavlan så hade jag väldigt svårt att planera upp min vardag och svårt att nå mina mål. Men med den här tavlan så får jag väldigt mycket hjälp, för då ser man målen framför sig. Och om man ser sina mål framför ögonen varje dag så blir man mer motiverad till att nå dem. Så nu så hade jag tänkt att sätta mig och skriva ner vad jag ska göra den här veckan och mina mål. Om man är så här perfektionist som mig så är det rätt svårt så här och göra den bra, för man måste ändå tänka på att det ska se jämnt ut. Nu är jag äntligen klar med den här tavlan. Jag delade upp den i 3 delar, så här blev det. Här skrev jag upp veckodagarna, eftersom att det är så här skönt att skriva upp vad man ska göra i skolan och alltid ha en överblick över vad som händer i skolan. Så till exempel så har jag koll på att jag har ett historieprov nu på torsdag och en matteläxa nu på fredag. Och sen här har jag skrivit upp vad jag ska göra under dagen. Idag ska jag till exempel gymma och så ska jag plugga historia inför mitt historieprov. Och här har jag skrivit upp mina långsiktiga mål. Till exempel att höja mina betyg i både engelska och i matematik och att få 100 000 prenumeranter på YouTube. Så nu ska jag bara gå och sätta upp den här någonstans där jag alltid ser den, så att jag inte glömmer bort vad jag ska göra. Och nu så hade jag tänkt sätta upp den här tavlan över min säng, för då vaknar jag alltid upp och ser mina mål. Så här tänkte jag att den ska få stå. Och nu kan vi börja med att göra det första på dagens to-do-list också, och det är att bädda sängen, för den är inte så jättebäddad. Och det är så skönt att få kryssa i saker, för då ser man att man får saker gjort, och det gör mig mer motiverad till att göra allt som står på den här listan. Men nu så ska jag dra och gymma. Och ett till litet tips som jag har, det är att försöka få in träning någon gång i veckan. För det får i alla fall mig att må bättre. Nu har jag precis tränat klart och jag tycker att det är så skönt att träna innan jag ska hem och plugga, eftersom då har jag mycket mer fokus och energi att lägga på mitt pluggande. Nu har jag precis pluggat klart, så jag kan checka av den här plugga historia på min to-do-list. Nu har jag bara en sak kvar, och det är att spela in en YouTube-video. Men mitt tips till er är ju alltså att skaffa en whiteboard-tavla, för det har hjälpt mig sjukt mycket med att strukturera upp mitt liv och min vardag. Och det är så skönt att kunna se saker man ska göra och skriva ner allting man ska göra. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att lämna en like, prenumerera på Orka Pluggas YouTube-kanal så får ni ha det så sjukt bra.